Hej! Nu så ska jag ta och sätta lite sticklingar utav mina rosor. Det är så här att i höst så kommer den här altanen att rivas. Därför att jag ska bygga ut huset här. Och då måste jag ju också flytta de rosor som jag har här i de här bägge pallkragarna. Och likaså på andra sidan här. Och då så tänkte jag att det är ju lika bra då att ta en massa sticklingar utav de här rosorna. För jag behöver ju klippa ner dem lite grann när jag ska flytta dem. Och jag lyckades inte så jättebra med sticklingar i fjol. Det gick bra med en del mina mossrosor. Sånt som är riktigt stickiga. De har klarat sig, men inte de här bägge sorterna. Det ena är en Rosa Mundi. Och det andra är något som jag alltid glömmer. Det är Maiden Blush. Den rodnande unga damen. Så nu har jag gjort rent sekatören som man ska göra. Jag har gjort rent några krukor här. Och jag har tagit fram såjord. Och så ska vi se om jag lyckas lite bättre i år. Så, nu ska jag klippa lite. Jag har bara tagit sticklingar på sommaren förut. Så att jag är inte så där jättesäker på hur jag ska göra. Men jag försöker väl att göra ungefär som jag gör då. Nu tar jag bort den nedersta knoppen där. Så jag sticker ner den. Jag sätter dem runt kanten här, ett antal. Det kanske är någon av dem som klarar sig i alla fall. Sen sätter jag en plastpåse över. Och ja, jag provar nog med att ha dem inne, tror jag. Jag kan ju testa olika. Jag kan ju ha en inne och en i växthuset till exempel. Och en utomhus. Jag kanske ska göra så. Se om det blir någon skillnad. För det blir nog många av den här. Just det, jag läste någonstans också att man skulle skrapa lite på barken. Det kan man ju göra med sekatören så här. Vi provar, får vi se om det gör någon skillnad. Man får ju prova sig fram. Går det inte så går det inte. Då finns det fler tillfällen att sticklinga. Liksom gratis. Så det är ju ingenting, ingen förlust ekonomiskt. Ibland så kan det ju vara så att vi tycker att det är väldigt hemskt om vi misslyckas med något, men det är det ju faktiskt inte. Det är genom trial and error som man lär sig saker. Eller hur? Så har det varit i mänsklighetens historia. Så, nu har jag en klar.
ska jag fortsätta med resten också. Så där många blev det utav bara Maiden Blush. Jag tycker ju att några borde ju klara sig i alla fall och få rötter. Men ni kan ju få följa med mig och se de som faktiskt har klarat sig sedan förra året. Här bakom växthuset står det faktiskt några som jag nu är väldigt osäker på vilka det är. Jag har ju då varit duktig och satt lappar här, men det är såna här smöraskelock. Och trots att jag har då vattenfast penna så syns det ju inte nu vad det står på dem. Så vill man att det ska hålla sig länge ska man använda riktiga sådana pinnar och som man köper och skriva med blyerts på eller tusch. Jag ska se om jag kan tyda någonting. Ja, det är några punkter här, men det är nog inte en punktskrift som går att utläsa. Tyvärr. Jag får försöka att sen gå och jämföra med mina rosor. Den är ganska taggig på nederstammen där. Ja, det blir lite detektivarbete så småningom. Här har jag också någon i en som har varit nedbäddad i en pallkrage i vinter. Men det är samma där. Eller kan det vara ett V där? Nej, det är nog något som slutar på A istället. Ja. Men var har jag de andra taggigare sorterna då? Kan jag få se lite annat också när vi ändå går förbi här. Här har jag då julrosor som har frösått sig, som ni kanske har sett från förra året att jag tog hand om. Och lite roligt tycker jag att det är med den här som har fått vitbrokiga blad. Sen är det här bollvivor. Och de har vuxit lite nu sen jag plockade bort löven över dem. Jag har en och annan stickling av blåbärstry som också har gått bra för. Här är det auriklen. Det var nog bara de som hade klarat sig. Jag hade för mig att de var ännu taggigare och att jag så hade sett på någon att det stod V-vik, alltså för Valdemarsvik. Och det är ju en ros som jag har köpt som är en gammal kulturarvssort ifrån just Valdemarsvik. Och du kan få se var den växer i rabatten. Här är den och den ser ni är jättetaggig. Den växer här i en rabatt så den behöver jag inte flytta. Och den växer, den kommer att bli jättehög. Sen är det ju fint med alla mina jordvivor här. Nej Sigge, du får inte gå i dem. Sluta. De blommar så grant här nu. Och när de har slutat att blomma så ska jag dela på dem. Och sprida ut dem ännu mera. För de förökar sig fritt, det blir stora tuvor som lätt går att dela. Nu har de här sticklingarna blivit ordentligt märkta. Och en har jag ställt inomhus med en plastpåse över. En har jag ställt bara ute här. Sköta sig själv. Och de här ska jag nu ta och stoppa ner. I en hink här. Det här har det varit fågelfrön, jordnötter i. Det här är inne i växthuset alltså. Och så där. Och så har jag ett lock här som mössen har varit på och ätit på. Tittade på den där sticka ut där lagom också. Så då blir det ett litet växthus i växthuset. Så får jag se till när de behöver vatten naturligtvis. Ja. Det ska faktiskt bli väldigt intressant att se hur djupa rötter det är på den här rosen Maiden Blush här som jag har hållit på med nu. Jag kommer att visa sen när jag gräver upp den här, men jag tror att det får bli på nästa film. Så om ett tag så kommer det en fortsättning på det här med rosor.